ÖSK IF Göteborg. Vi börjar med gästande Göteborg på Poja, varsågod. Tack. Ja, ännu ett kryss för oss. Tycker väl att den första halvlek är ganska jämn. Hyfsat tempofattigt som det ändå kan bli när det är 29 grader och det här konstgräset. För våran del så tycker jag väl att vårat pressspel lämnade en del att önska i form av, inte att vi går bort oss sådär jättemycket, att Örebro skapar målchanser, men vi blir inte så framåtlutade som vi själva vill vara. Såklart att vi visste att vi inte kommer kunna göra det över långa, långa perioder. Eller även en hel match när, det är som, när förutsättningarna är som de är. Men vi kan ändå vara mer aggressiva än vad vi var i första halvlek. Så totalt sett tycker jag att det är hyfsat jämnt från båda lagen. I andra så gör Örebro 1-0. Jag tror Erik Larsson som viker in och vi tappar markeringen. Och reaktionen från våran sida är återigen bra. Vi vill gärna inte hamna i det underläget, men vi skapar en del målchanser. Jag tror att Paka har ett bra läge. Agge har ett öppet mål. Sen kanske vi gör mål på det läget som är minst läge. Det vill säga att det blir en straffsituation utav det. Vi borde nog gjort kvitteringen innan dess. Men vi har haft en del kryss totalt sett i år där vi har verkligen känt att fan, nu kan vi inte vinna den här matchen. Nu kan vi bara stå här med ett poäng. Idag känns det som ett hyfsat logiskt kryss ändå någonstans. Där vi återigen gör en visar upprop och bra mental styrka att komma tillbaka trots underläge. Vi vill såklart vinna fotbollsmatcher i Allsvenskan och vi suktar verkligen efter en. Men det är liksom inte de här kryssen borta mot Örebro som vi kommer sitta och älta sen. Utan det är andra matcher. Den här matchen för sig är helt okej resultat och en helt okej prestation. Tack, Axel. Men matchen i stort så håller jag med på i många delar. Det är ju några yttre förutsättningar som påverkar matchbilden. Jag tycker att nu ni var ett gäng här som satt ganska bra upp i skuggan där. Det är säkert ett gäng som satt hemma framför tv-apparaten och satt ute första 20 minuterna. Sen var det för varmt så gick man in. Så som Göteborgs spelare och som våra spelare samtliga på planen kämpar med dels en match ganska tätt. Och dels den här värmen så tycker jag stor eloge till alla 22 som startade matchen. Jag vet inte hur många som avslutade den. Jag tyckte att taktiskt sett så lyckas vi lösa deras press ett par gånger i första halvlek. Vilket gör att vi kan ta oss in på deras planhalva, men därifrån får vi ingen riktig effekt utifrån det. Vi har lite problem att förhindra speluppbyggnad samtidigt så det blir en balans när det är så här varmt mot ett så bollskickligt lag som IFK Göteborg. Om du ska kliva högt, vilket vi försökte, men de är duktiga där också. Så vi pratar väl om att antingen går vi riktigt högt eller så får vi acceptera att vi stunder blir låga och det tycker jag spelarna hanterar på ett bra sätt. Det känns som en öppen halvlek, andra halvlek. Första målet var känslan att det skulle bli viktigt. Vi fick det. Vi kunde spela lite grann på det. Vi skapade några målchanser för att 2-0. Vi var inte där. Göteborg kände som att de var skapade också en del målchanser. Yttre faktorer som man inte kan påverka, som jag inte vill prata så mycket om, men som jag ändå måste lyfta, är ju domslutet som ger straffen. Jag är inte den som ska säga att sitta och prata om domslut samtidigt. Så kan inte vi som lite mindre förening aldrig lyfta när vi får det emot oss. Och spelarna var väldigt besvikna på det domslutet. Jag hade gärna köpt att Poja och Göteborg hade gjort mål på ett annat sätt. Men stor kredd till grabbarna. De jobbade stenhårt och det är ont att vi inte kunde få 3 poäng. Jag vill också lyfta våra yngre spelare. Hussein Ali spelade första matchen från start. Jag tycker han är jättebra. Vi avslutar matchen med Seger, Kolander, Jake, Bergmark. Kombinerat med de äldre spelarna så ja, det var kul att se dem idag. Det var många. Seger och Hussein tyckte jag var riktigt, riktigt bra. Jake var tillbaka någonstans där också. Jag vill också avsluta innan, jag vet inte hur många som frågar på presskonferenserna nu för tiden, så tar ni åt sidan med och ge lite cred till mannen som sitter bredvid mig som någonstans kommer säkert dyka upp någon fråga om deras prestation och det har snackats mycket, men bara får ge lite nyans. En person som kom in som Allsvenskans yngsta tränare med mål att förändra IFK Göteborgs sätt att spela på det sättet som han gjorde själv. Först började och sen med hjälp av Ferran så har de tagit stora steg. Det har gett dem möjligheter att skapa spelare som blev attraktiva, gjort stora försäljningar. Kombinerat med det att vinna en titel och ta Göteborg ut i Europa. Det vill jag att ni som kommer ställa de här frågorna, om ni vågar göra de här sen, det ska ni ha med. Jag är otroligt imponerad av Poja och Ferrans arbete. Alltid tufft att möta dem. Tack. Han vill bli vår agent. Frågor? Poja, om vi börjar med det, vad säger du om orden? Det är inte vad jag tycker, utan det här är liksom fakta. Inget av det här är liksom min åsikt, utan det är fakta. Nej, men det är klart man uppskattar. Nu
Nu är det lätt hänt att man ska sitta efter att man får höra sånt och liksom ge tillbaka, men det är bara att fråga min ledarstab också vad vi säger inför matcherna mot Örebro. Alltså, när vi säger att vi är passiva i vårt försvarsspel, det är klart att vi utgår från oss själva och pratar om vad vi kan göra bättre, men vi vet på förhand att det är ett väldigt, väldigt taktiskt väldisciplinerat lag i speluppbyggnaden som alltid, alltid ställer stora frågetecken till oss. Och det var samma sak när vi kom hit och rånade Örebro på en seger på den här arenan förra året. De ställer frågor till vårt pressspel som få lag gör i Allsvenskan, och det tror jag Axel vet om också. Så att jag tror att det bara är två ledarstaber som beundrar varandras sätt att jobba och ser likheter i vad vi gör. Så att för våran del är det bara att tacka ödmjukt, och jag tror Axel vet ungefär vad vi tycker också. Vi har pratat många gånger om det också. Du är inne på att sätta i matchbilden då, så kanske inte så besviken att bara bli en poäng. Men ändå läget ni är i och hela den biten nu. Hur är stämningen i laget som efteråt? Jag tror många såklart vill känna att vi ska stå och fira en seger i omklädningsrummet. Sen lite tröst på det är ju någonstans att vi vinner en titel mitt i allt det här och har fått känna att vi vinner en titel ihop. Så att det gör ju situationen lite enklare än vad det annars kunde ha varit. Men jag menar, det är många som måste måla upp liksom så här krisstämpel eller att det är liksom världens undergång, och jag vet inte hur många gånger jag får föra inför varje match att nu måste ni väl vinna. Men liksom, ja, så klart att vi vill vinna den här matchen, men vi går inte härifrån och tycker att det är världens undergång för att vi fått kryss borta mot ett väldigt bra Örebro, utan man får också fråga sig, skulle vi torska 8 raka matcher nu, skulle folk fortfarande säga så här, ja men nu är det väl en måste-match, så att det är liksom, för oss har vi ett större lugn, men det är klart att vi är IFK Göteborg och någonstans vill vi alltid vinna fotbollsmatcher. Men vi är mer besvikna över att vi inte vinner hemma mot Falkenberg, Mjällby, Östersund, Helsingborg i matcher där vi känner att vi statistiskt och matchbildsmässigt totalt dominerar men ändå inte vinner. Att vi i den här matchen får med oss ett kryss sett till matchbilden är inte ologiskt på något sätt, och ingenting som på förhand känner vi är en katastrof. Det finns ju gott en lobe supportrar som inte är lika lugna som dig, som inte håller med Axel. Det är oerhört besvikna och frustrerade. Vad säger du till dem? Det är supportrars rätt att vara det. Jag menar, jag har varit här, nu må jag vara ung, men jag har varit här tillräckligt länge för att vara med om båda delar. När vi vinner fotbollsmatcher så får vi för mycket beröm, och det sias om för bra saker, att vi ska vinna Allsvenskan redan nästa år. Jag sitter aldrig med och liksom är med i den hyllningskören, utan jag är mycket mer nyanserad. Och på samma sätt så, när vi inte vinner fotbollsmatcher, så måste jag också sitta lugn i botten och inte dras med i det heller. Du är aldrig så bra som de säger när du vinner en cuptitel eller när du leder Allsvenskan. Men du är inte heller så dålig som de säger när du får massa kryss istället för att vinna. För oss ligger sanningen någonstans mitt emellan. Vi vann Svenska Cupen. Vi tycker inte att vi är bäst i Sverige, men vi vann bäst Svenska Cupen. Och jag vet inte vart vi ligger i tabellen, men vi tycker inte att vi riktigt ligger där heller. För oss ligger sanningen att vi ligger en bit upp över halvan i tabellen och som lag i hur vi är. Och det är det vi strävar efter, att någonstans också kunna visa mer och mer ju fler omgångar det blir. Det problemet, vi spelar ju faktiskt väldigt bra. Men skapar lite och gör full upp. Hur länge kan man hålla på och vänta på att det ska lossna? Skapa lite. Då tycker du till och med det mindre än, alltså om det är någonting våra fans ändå kan tycka, tror jag, så att vi skapar målchanser men inte gör mål. Så att där tror jag att du är ganska ensam om att vi inte skapar målchanser. Jag tror att det inte finns någon som inte har sett IFK Göteborgs matcher som inte tycker att vi skapar målchanser. Inte mest idag, men... Ja, men sen idag vet vi att det är klart. Det är svårt att vi ska skapa så många målchanser som vi gör i varje match och komma hit till Bern Arena och förvänta oss samma sak. Speciellt mot ett lag som vi vet att vi inte kan pressa på samma sätt som vi kan göra med många andra lag. Det vill säga att acceptera att de har bollen under längre perioder än vad vi brukar vara vana vid. Men trots det skapar vi ändå en del målchanser. Det är inte som att vi inte skapar målchanser i den här matchen. Så där är jag inte beredd att hålla med. Däremot så vill vi vinna fotbollsmatcher. Det är liksom det vi vill göra. Men hur gör du det? Jo, nu vill vi fokusera på att hela tiden skapa förutsättningar för spelarna. Skapa mer målchanser än vad motståndarna gör, och i successivt. Och i längden så vinner du fotbollsmatcher om du jobbar så. Det är det enda vi kan fokusera på. Avslutningsvis, Mattias Bjärsson, hur har du någon startspann om det eftermatchen? Nej, olycklig start. Det första som hände var den där löpduellen han fick. Men det är klart att det inte ser så lovande ut. Sen hur stor skadan är får vi avvakta och se. Bra, då tackar vi. Tack så mycket. Tack.